Kör mitten. Det är inga mitten än. Pusha fram. Kom här, Vigge. De är i CQB-huset vår sida. Hitåt. Precis runt knuten. Täck mig, jag trycker tillbaka. Skjut ditåt. Kör! De har tryckt ut vänster sockerbitarna, första där utanför. Sen är de runt husknuten och inne. Ja, de är ute. Oj, oj. Nej. Jag sitter nu när åtta var från skyddet. Ja, jag såg den sniper. Du träffar? Nej. Han sköt in här. Ja. Jag såg inte att du var där nere med din pipa. Livsfarligt för fan. Ja, jag kan skjuta i pinken. Ja, det här var jobbigt. Ja, jag vet. Vad tog du vägen? Ja, jag pushade vänster men det var ingen som följde med. Nej, så det såg vi inte. Ska vi ta vänstersidan borta eller? Den sidan. Ja, kom. Så, ja, jag kommer. Gå ner till höger nu. Ja. Ja. Ja, han är i sockerbiten. Inne i den. Snyggt.
Frågan om man ska smyga runt hörnet. 2 runt hörnet. Det var en som kom från stugan mot ner mot mitten. Jag löser. Ja. Backa! Backa! Fan. Hello there. Åh, jävlar vad rädd jag blev.